Isak, vad, vad är det här? Jag tror det är ett segment ur Månadens med Månadens McKlanky, podden vi gör, den större podden? Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och... Annat. Äh, annat och sånt, superhjältar. Precis, det precis. är det så. Ja men, fan vet, Då lyssnar vi. Ja, yeah, mycket det är. McKlanky! Då var det nyheterna. Yes. Uh, och kan introducera det där lite bättre. Välkomna till nyheterna, en del av Månens ett segment. Jag Ska vi börja med tre snabbnyheter från Isak och sen har jag en lite rolig prata om en ubåt. Och sen kan vi väl vara klara. Det har yeah. inte hänt så mycket. Vi kör lite snabbnyheter helt enkelt idag. Yes. McLunkey. Uh, och det är uh, en, ja, yeah, tre snabba från min del. T två lite absurda. <laughs> men vi börjar med en drönare. Ja, eh, nyskapad drönare som alltså, egentligen inte är en drönare. Ja. För att den har hjul. Men grejen är den kan göra tre olika saker. Den kan gå, för den har axlar nog så att hjulen kan liksom gå framåt. Eh, den kan rulla och den kan flyga. För i de här hjulen så är det propellrar. Så det är alltså en egentligen rymdbaserad robot de har byggt. För så, att som kunna... kan gå på land, köra... Vad, vad sa du? Den kan, göra den, flyga. Den, den, den kan rulla som en vanlig bil. Rulla som en vanlig bil på, på land? ganska okej okay och ganska knöggliga material. Yeah, lite Men är det jättestenigt så yeah. kan den gå fram. Gå fram, precis. Så den så kan den, rulla den, och gå? Ja, så den, liksom, yeah. den kan låsa hjulen och gå yeah. fram istället. Yeah. Eller så kan den veckla ut hjulen och flyga. Ja, yeah, precis. Den kan flyga också. Ja, och den har superbalans och är gjord för att kunna underlätta rymd. Kan den rund. simma? Det tror jag inte. Det kan inte. Ja, de, den ska vara lite typ Mars och liknande. Okay. Så att den yeah. behöver yeah. inte Nej de behöver inte. <laughs> nej nej. Men jag bara så, jag, jag, för det du beskriver, du, du, det du beskriver Isak. Yeah. Det är en transformer. <laughs> oh. det, det är ju det. Och speciellt om det ska vara i rymden och skit Flying också. in the skies. Ja, det? fan. Den, för yeah. den kan transformera sig till tre olika färdmedel. Ja yeah, och grejen är den att den kunde typ, den, den var byggd för att kunna ta sig fram på så jobbiga ställen som möjligt. Yeah. För den kan göra sådana saker som att den, förvandlar bakhjulen och flyger med dem och rullar upp för en kulle. Ja, med fram precis. Hjulen, den, är till på det den är modulär på det sättet. Ja. Så den, den är byggd för att, och den är ganska liten, men den är så här, insamlingsrobot, kunna skicka till vilken planet som helst. Ja. Eh, som kan kunna ta sig fram, var fan den än landar någonstans liksom. Eh, flyger, går gå eller vad den nu behöver då. Är den beväpnad? Den är inte beväpnad. Kan man beväpnad? Än. Du precis, kan be, En. Du Nej, kan men, precis. Jo, men alltså, <laughs> det, det, så här va? Om vi får reda på en teknologi yeah, Isaac, så, så, det så det är ett... den två år gammal, militären har den redan yep. och den är beväpnad. Yep. Yep. Nej, det, är så... det är liksom så eh, är det. Det är... ofelbart varje ofelbart. jävla gång. Uh, den är även, vill jag inte ge ett vapen, han kommer fram överallt liksom. Det där är därför jag... jag är hoppfull, för tänk vad nice teknologi vi har. <laughs> Då måste det existera ännu mer nice teknologi som är militär. Ja, yeah, precis. Och den kommer ut så småningom. Förhoppningsvis. Vi är bara lite efter. Shit. Nej. <laughs> nej, förhoppningsvis så blir detta vetenskapare. bara. Ja, men det, det märker vi. Det tar några hoppa, månader hoppa, när hoppa de sånt. kommersiellt ja. Ja. ja Men den är ju såklart gjord för större organisationer som NASA och liknande. Ja. Den är ju verkligen sådär. Vem sa det här tillverkat? Dem? Eh, nu, sa så, du så, nej, det sa jag faktiskt aldrig. Det, det sjuka eller roliga är att de pratar ju om transformersidorna. I artikeln? Eh, jep. Men det är alltså new. M4 heter den. Det är alltså Multimodal Mobility Morphobot. Mm. Så den, den, den verkligen så, de går in på det här med att den morfar. Morphobot? Japp. Yep. Så den, den ska verkligen vara byggd för att göra alla ja. de här sakerna. Men nu ska vi se. Men alltså det, som... det där är bara för att Transformers redan var upptaget. <laughs> det var redan patenterat och därför var det redan kört. Uh, det... Jag hittar inte lätt vem det är som har gjort den faktiskt. Det är, så att de inte är de goda är... eller unda? Det är helt och hållet hur de gör det. Alltså det... Och då menar de... jag både robotarna och eh, Ja men det var ju det här med att vem, vilken pryl den är, kan ha ett vapen på sig till slut. Jo, är... Eller användas som ett vapen. Men ett vapen kan vara gott. Så uh, yes. Men det, det blir intressant att kolla läget yeah. framåt. Yeah. Uh, se vad de gör med den. Häftigt. Som sagt, om vi inte beväpnar den. Vi, vi tar intel först för den är snabb. Yeah. Eh, de har startat upp sin eh, nya superdator. Vem? Intel. Intel? Processortillverkaren. Processor eh, de gör lite allt möjligt i och för sig. Men. De, det är alltså Aurora heter denna. Eh, den eh, är två basketplaner stor. Ja. Yeah. Ja. Se, Johan visualisera detta. Så de har gått hela varvet runt? För de, för de första datorerna var som lader. Japp. Yep. Okej, okay, så vi är tillbaka. vi har inte, det har inte hänt någonting på hundra år? Alltså, jo. Det är det jag hör. Ja, det... De är fort, de är igen stora som lader. Japp. Yep. Ja, precis. Det, det, det blir lite humoristiskt när, det, när man vänder på det och det ja. går in den vägen. Men det är som eh. telefonerna, mobiltelefonerna, när, när de kom. De skulle ju först bli mindre, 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 mindre. Yep. och mindre och mindre och mindre. Sen kom smartfonerna och det var bara en skärm och då skulle det bli större och större och större, större. För att skärmen skulle... Yeah. Yep, yep. Och då kommer de vikbara igen. Uh, ja, precis. Yeah. Som dessutom blir ännu större yeah. för att de är vikbara. Uh, och nej, alltså... Uh, det, det är ju lite... Vad kan den göra? De tänker låna ut den för AI-hjälp inom forskning. Yeah. Inte samma som ChatGPT och liknande. utan Faktiskt där. Man, kan man spela CSGO på den? Det kan du säkert. Det skulle inte förvåna mig <laughs> det minsta. Kan jag spela CSGO på den utan att installera CSGO? Kan den bara så här, jag bara säger åt den och den bara vet. Och sen, och det sen hoppas bara... jag inte. För jag menar, är det en så stor superdator så måste den ju i sitt eget system vara gud. Ja, jo. Jo, nej men alltså liksom, om det är den typen av AI så. Men, är, det, är det processorkraft? Är det det man vill ha? Ah, det är är det det yeah, ja, det är processorkraft. Så det är bara att vi ska göra väldigt komplicerade saker väldigt snabbt? Ja. ja. Eh, för det här är alltså då... Är det en kvantdator? Eh, nej, det är inte en kvant. Det är en vanlig dödlig. Eh, eller vanlig dödlig. Den, den har... Vad är det den har? Eh, den har 63 744 stycken GPUer Alltså grafikkort. På ja. 21 248 processorer. Har de bara tagit sina egna vanliga, alltså top of line såklart, men har yeah. de tagit sina vanliga produkter som de säljer till allmänheten och sen bara parallellkopplat allt? gärna eh, ja, mer eller mindre. det Så egentligen Så som kan bygga den datorn? Det vågar jag inte lova. För gre grejen är den att uh, de kan göra saker som, eftersom de använder Intel-produkter yeah. och de själva är Intel, yeah. så kanske de gör saker som inte andra kan. Mm, yeah, okay. Även om man köper processorn yeah. så kanske kopplingarna emellan eller datorerna de sitter i annorlunda. Det är sant. Byggda på andra sätt. Uh, för att de kan ja, göra det de har ju så här The Backdoor. Lite så. <laughs> men lite så. Uh, men det, det är alltså 166 uh, rack varav... Hur många server var det? Är, rack. Ja, precis. Som alla innehåller 64 blad. Och varje blad är en server. Det, det blir ja. ganska mycket fort. Så visst, de, det är den stora ladan igen. Men det är så sjukt mycket mer kraft i den här ladan. Ja. Bara att den första ladan, eh, vi har så här 5000 sådana i vår hand. Ja, exakt. Och, nu är det... och detta är två basketplaner med ja. det kraftfullaste du kan hitta på planeten. Nästan. Ändå fett. Det är fett. Eh se, alltså, det, det är en ny stor, eller superdator. Och det, är, det finns många och de används nästan alla inom forskning. Hoppas eh. inte de kommer att köra AI på den. Inte den typen av AI. Mm. De kommer att köra en typ av AI. Men jag tror det är för proteinomvandlingar eh, och sådana saker. Ja, för det, ja, cancer det, när man, och sånt. När man trycker in, vi har de här byggstenarna och gör alla möjliga kombinationer Exakt. och utvärderar dem. Mer så än ja. något annat. Det är rätt intressant om man börjat göra det med medicin och alltså, kemi och sånt. Det kanske ja. var du som berättade för mig. Yep. Ja. Jag tror vi tog upp det på ett Ja just det, det, var? Har yep, det har varit en ja, nyhet. det har det, Fan, det har stannat med mig, den nyheten. Ja, det är så jävla... Du tycker de är jävligt pola, Ja, men så. fan, det bara nu, nu, bara vet vi allt. Jo. Så, färdigt. Bara mata in detta så vet vi allt sen. Eh, så behöver man bara ta fram rätt modul för att att jobba ja. med så att de får ut rätt resultat. McKlunke. Eh, men sen en jättesnabb... Skum jävla nyhet. Skum jävla nyhet coming up. De har kommit underför med att jordens, rota alltså axisen som jorden roterar runt, ja. förändras på grund av bevattning. Vi har alltså flyttat så många, sinnessjukt många triljoner ton vatten från ja. punkt A till punkt B. Så att vi har ändrat rotationen för massan har förändrats så mycket. Och Det här är alltså då data från typ 1993 93 till 2010. Det fortsätter för att vi fortsätter bevattna. Liksom. För vi tar vatten från en punkt och så går det ut i grundvattnet istället till en annan punkt. Och Vi har gjort det så pass länge och så pass mycket att vi faktiskt håller på att förändra rotationen ja, på planeten. Vi allt jordbunden vatten. Yep. Den kommer ut i haven och sånt sen. Ja, det landar. vi anser väl att det landar på en vettig plats. Så, men ja. det blir fel, när det kommer ja, till tyngden okay, på planeten. Vattnets liksom. kretslopp, alltså det kommer ju tillbaka så småningom, för det är allt det är överallt samtidigt. Yeah. Typ. Men vi gör det här snabbare än kretsloppet kan kompensera. Yep. Så måste det vara. Eh, precis, för, från 93 till 2010 då, så var det alltså två triljoner metric tons av vatten som flyttades. Ja. Och det är ganska mycket massa. Två triljoner... Metric, Metric, det var amerikanarna för att de använde ton. Yep. De är, vi, vi vet att yep. det är Metrics, vi säger <laughs> bara ton. De är dumma dumma. Yes. Så, men det är från äh, ja. 93 till 2010 också. Så det är ju fortsatt. Det finns imperial tons. Och sånt. Men det är mm. alltså, de har ju eh, förhöjt den globala havsnivån med 6 mm på grund av det också. Ja, för det, jag tänkte så. fråga det också. för vi, det, det var därför jag sa det här med havet innan, att det kommer ut. För då inverkar vi ju på mer sätt än att bara isen smälter till höjd havsnivå. Sa du 6 yeah. mm Ja. Det måste vara rätt mycket på vissa ställen. Yep. Där det är väldigt låg kust. Yeah. Ja, speciellt med hög och lågvatten också. Ja. Blir det ganska... Just det, för det är snittet. Yep. Så... måste vara jättemycket på vissa ställen. Shit. Ja, det är ju dessutom då från 93 till 2010. Ja. Vi har ju fortsatt 10 ja, år inte, efter det liksom. Eller 13 det. år efter det. Ja, då borde det vara typ uppe i 9-10 Ja, om det inte har blivit bättre eller sämre. Så fan... äh, ja. Det är fan om hela det är en hel centimeter. Det är en skum jävla rapport. Jag vet inte yes. alls vad vi ska göra åt saken. Om det spelar någon roll om vi kommer liksom. Så det är ju så... ännu en bock i vi kommer att dö. Ja vi knäcker jorden ja. på alla sätt vi kan. Så ja. får vi se vad, vilken som förstör oss först. Ja. Ja. Nej, ja. Eh, Så det var en snabb, intressant, eh, skum nyhet. Härligt med lite glada nyheter. <laughs> <laughs> det brukar ja, det vi de ändå de... gott om här ja, jag. ja men de andra två är glada. de andra två är glada, det är sant, Så den Men den, den var för stor för att inte ta ja, den. MacLunke. Ja. Men jag har också en väldigt glad nyhet. Eller det här är inte så mycket som en nyhet för det här vet alla redan. Om du inte vet det här så har det levt under uh, en sten. Men vi måste prata om de här, yeah. äh, den här jäkla ubåtsförlisningen uh, uh, vid Titanic. Ubåten uh, heter Titan och vad heter de? Ocean cruise eller ocean någonting. Titan, som skulle till Titanic. Så det heter nästan samma sak, har någon tänkt på det? <går> det har de. Ja precis. Det här vara, Allt jag kommer att säga här kommer redan vara gjort av någon annan. Så det är Ironiskt bara... tur <går> ni Ja precis. Ja. Det var ju intressant att en, det var ju väldigt otippat för det första att den här säkra ubåten skulle förlisa överhuvudtaget. För det var ju inte som att det här företaget och ägaren hade ignorerat regulations och varningar. Eller just det, det var ja. precis det de gjorde. Ja, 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 precis det de gjorde. Han gjorde tvärtom. Han, han sa, gjorde tvärtom, precis. Det här är ingenting han, för mig. Exakt. De är alldeles så strikta. Ja. Och, eh, vi tänker inte ens validera produkten nej. innan vi skickar ner den. Precis. Så den är inte godkänd eh, för liksom, bruk. Vi bygger den av gamla campingmaterial yeah. och husbilsprodukt. Eller, ja, som vad delar var det? Och... Han hade fått for bargain price eller något sånt han hade beskrivit som. För... Ja, men lysröret inne i eh, var det inte då? burken. Den, den kom från en camping Men ja, Jag tror det var tror. så här någon... Några plåtar eller någon carbon fiber plates eller något sånt som eh, var till någonting. Men de hade gått ut. Så de kunde inte säljas på de vanliga marknaderna. Alltså de hade försäljt sitt bäst före datum. Så han köpte så dem. De köpte med, men, med för, förvisningen från säljaren att det där eh, betyder inte så mycket. Det gör ingenting. Ja. Eh, så liksom redan där. För att tjäna en hacka eller spara en ja, hacka. lite liksom. pengar. Eh, och sen kostar ju, vad var de, 250 000? Nej. Jo, biljetterna. Ja. Alltså... 000, var det 250 000 svenska? Nej, 250 000 dollar. 250 000 dollar, Aha. så 2,5 miljoner miljon yep. för uh, en biljett. Yep. Du... Så det är väldigt rika människor som har råd med den här liksom, extravaganta äventyrssemestern. Uh, Ja, men jag, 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 för det är ju, de ska ju till Titanic så ja. det blir ju en, ett äventyr. Exakt, de ska så, ner där och titta på och det. Det är i princip en gravplats. Och ja. Det är ett museum. Ja, ja, absolut. Uh, och det, det, har, alltså, det ser inte ut som på filmerna länge Det är filmat för länge sedan. Det har, det är typ uppätet av havet. Ah, ja, ja. Det är, det är ju, rostat och uppätet ja, ja. sedan länge. Liksom. Det är skit. Nej, och det sjuka är ju då att det, den här jävla ubåten för att försegla den ordentligt så är det då helt förseglat. Den går alltså inte öppna in i nej och det, sa vi det, den styrs som en Logitech konsolcontroller. Controller? Ja, precis. Den styrs av en... Det är sjuka är recensionerna man har sett på den kontrollen är också att den tappar täckning och grejer jätteofta. Ja. Att den är så billig skit typ. Funkar inte på 500 köpa meter det. eller lägre uh, ja, tråd. Det kommer komma jättemycket roliga kommentarer på det nu. Ja, ja. Det, har, det, har, det, har, redan, en... det har det redan ja. Men det är också det sjuka för att det är liksom, varför inte ha den trådbunden? Ja. Tråd, alltså de kan ju fortfarande bygga sluta... Safety first. Ja lite så. Yeah. Men det var det. Med Men i alla fall, de den förliste det. och de, det roliga är nu, det, vi är ju långt efter nyheten här egentligen. Så det, det visade sig, det, det blev ett stort sökpådrag och det var så här, yep. de hade 90 timmar eller vad det var, 96 timmar luft. Precis. Så det var några dagar, vad är det, fyra dagar? Ja, yeah, precis. Något sånt. Yep. Så de var så här jättestora insatser som kostar skitmycket pengar för att rädda de här få rika människorna som utsätter sig för det här själv medvetna yeah. om riskerna. Eller jag vet inte hur mycket kunderna har blivit lurade. Hey. Men de är i alla fall rika så det gör ingenting. Nej. Det är stor sökinsats, letar och sen efter tiden det hade runnit ut så hittar de rakdelarna och sen så säger ä, amerikanska militären Oj, vi visste det här från dag ett. Vi har ä, liksom hemlig utrustning som kan känna av att de, den här, ja. här imploderar och det hände redan Ja, så det var direkt som de tappade kontakten i princip, det var därför de tappade kontakten. Yep. För de imploderade yep. där på stället liksom. Yep. Där de var, så de hade inte behövt leta, det var bara att titta ner där de var. För de hade ju koll på var de var. Men de behövde de hitta delarna bara. Ja precis. För de visste äh, att... Äh... Men så hoppet gjorde ju att vi slösade jättemycket pengar på att hitta människor som redan var döda. Äh, och ja, militären kunde de... inte säga något heller för att då hade de avslöjat sig. Ja, typ. jo så medierna höll ju på i fem dygn typ. Och tyckte att men nu är det bara så här. de hade ju en timer och allting. Ja. Så här många timmar är det tills de inte har något syre kvar. Och Alla höll ju andan hela vägen fram. Och alla gjorde... Det var jättemånga youtubers som gjorde inhopp och, så och pratade ja, ja. om detta också. Ja, ja. Liksom. Det är... Jättemånga har ju slatt mynt på det här. Det här, ja, ja. Det här har ju liksom drivit hela nyhetscykeln och kulturen i två veckor. Eller, ja, eller en också. vecka var det. Ja, en vecka ja. Ja. Så det, är... det är helt sinnesfrukt. Yep. Ja min hållning är, jag tycker bara synd en person i den där båten. För ägaren som var med av hela företaget, han heter As. Och de andra är, jag får anta också As för det var väldigt rika människor och du blir inte så rik på andra sätt än att ärva eller vara ett As. Yep. Och ärver du sen är förmodligen också ett As. Oftast. Och det var ändå person, det var någon jävla Pakistans eller Afghanistans rikaste man. Något den Som, tiden. Tog Som tog med sin, sin Typ 19-åriga son. Mm. Och de skulle ha en bonding moment där nere i ubåten. Och sonen ville inte ens, men det var någon fast dagraj så han gick med på det. För att han yeah. typ, tyckte synd om sin fassa Precis. Och han skulle överhuvudtaget inte vappa. Nej. Alla andra förtjänade den och fick. Det var en stor uh, can of rich man soup. Eat the rich hashtag. Uh, alltså, Jag är nöjd. Jättekonstigt att de överhuvudtaget vågar. Eller, att, först att de kan med och sälja biljetterna. Men sen också att de vågar åka med när de ser vad det är för någonting. Liksom. Ja, ja. Sladdar hänger på utsidan och ena människan under liksom. Alltså, jättemycket konstiga saker. Men, men det så är så klart, vet det man det ägaren. Ja, jo, liksom, alltså. Han, han ska ju ha det. Det känns karma. Det här är också, på, det blir väldigt konstigt. För det blir ju på något sätt ofrivilligt mass Ja. Faktiskt. Liksom. Ja, nej, det var ju deras egna fel. alla sätt Ja. Utan uppsåt? Ja, det var nej, deras nej, fel. Nej, ja, ja, byggnationen av ubåten liksom, var ju hela andelen ja, inte ja, att det failade så brutalt. Nu. Det är inte ens fruktansvärt. Det är bara jag. Och jag har väl inte så mycket mer nej, vi har nog ingenting saker att säga om det. det. Alltså, nej. Hoppas någon fick av de pengarna. Ja vi får se var det landar. <laughs> Förmodligen att ett as. Inte. Det var nyheterna. Var det nyheterna? Yes, det var nyheterna. Johan, vad var det som tog slut? För det var ett segment från podcasten Månadens Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månadens och jag brukar vara ungefär en och en halv timme lång. Beskrivning nedan? Beskrivning nedan. I Perfekt! Och, ja, precis. I kommentarerna och allt. McClunk,